Hej hej allihopa! Här är Jocke och jag, vi jobbar på de här stora fartygen. Nu står vi uppe högst upp på däcket. Där borta ligger en röd stor båt. Och en liten boxerbåt som puttar på så vi inte ska åka iväg. Det är ett jättestort varv. Här jobbar de. Hoppas ni har det bra där hemma. Här har vi jättemycket jobb att göra. Det är samtidigt kul att vara här också. Puss, puss.